erövrat kvinnornas rättigheter och baserat sitt envälde på kvinnans rättslöshet. Ingen annan klass gagnas mer än arbetarklassen av fällandet av den mest skoningslösa regimen som fängslar, torterar, avrättar och censurerar. Inga andra gagnas mer av att uträtta de mest omfattande friheterna i samhället. Ingen annan klass gagnas mer än arbetarklassen med att stötta ett brutalt utsugningssystem som drabbar majoriteten av befolkningen till ett liv under existensminimum för att en minoritet blir enrum under islams täckmakter. Man upprättade den islamiska republiken just för att undertrycka den uppresta arbetarklassen i 1979-revolutionen, för att dra den till ett brutalt slaveri samt för att göra en förebild och ett redskap av det islamiska förintelsemönstret, för att angripa civilisationen och frihetssträvandet i området och i hela världen. Nu medan iranska folket revolterar mot den islamiska republiken bör det se sitt högstämda försvar